start 120, höger 4, 180. Hernel höger i vägskäl, 120. Långt krön, håll höger, vänster 3 minus 60. Vänster 4, 40, håll höger, öppen vänster 1 i vägskäl, 180. Höger 3 plus lång, betongen 120. Vänster 2 minus i vägskäl. Du ser varningstrianglarna, ja. 40, sen höger 2 minus, sen inner 80. Öppen höger 1, 60. Vänster 2 minus. Höger 3 plus lång, pass, öppen höger 1 i vägskäl, halt 80. Höger 4 var krön, sten in och 200, pass, vänster 3 plus lång, nyper 1 i vägskäl. Höger 3 minus över krön, halvlång, öppnar och ny på 2. Sten in och vänster 3, smalt 40, öppen höger 1, 60. Vänster 2 i vägskäl 80. Öppen vänster 1 i vägskäl, sten in och. Höger 4 minus 100. Krön i höger 4 minus, lång, ny på 2 i vägskäl. Pass, gupp, höger 3 minus, håll vänster, sten in och öppnar. 250, pass, öppen hårnål höger i vägskäl, 80. Vänster 4 plus över god, håll höger 40. Vänster 1 i vägskäl, öppnar 200. Pass, god i höger 1 i vägskäl, trångt. Höger 4, 180. Hånål höger i vägskäl, 120. Långt krön, håll höger, vänster 3 minus 60. Vänster 4, håll höger 40, öppen vänster 1 i vägskälet, 180. Höger 3 plus lång, 120. Det är betongen igen, ja. Ja. Vänster 2 minus i vägskäl, 40. Sen höger 2 minus, 80. Öppen höger 1, 60. Vänster 2 minus. Höger 4 minus lång. Pass, öppen höger 1 i vägskäl, 80. Lite halt här, ja. Höger 4 minus över krön 200. Pass, vänster 3 plus halvlång, nyper 1 i vägskälet. Höger 3 minus över krön, halvlång, öppnar och nyper 2 minus. Sten inner, vänster 3 smal, 40, öppen höger 1, 60.
vänster 2 i vägskäl 80. Öppen vänster 1 i vägskäl, sen inåt. Höger 4 minus 100. Krön, höger 4 minus lång, ny på 2 i vägskäl. Pass, djup, höger 3 minus, håll vänster. Öppnar 250. Pass, öppen hörnel höger i vägskäl 80. Vänster 4 puttar och god, håll höger 40, vänster 1 i vägskäl, öppnar 200. Pass, djup i höger 1 i vägskäl, trångt 30, öppen vänster 1, sprätt och trångt i mål. Öppen vänster 1 här. Stopp. Så ja, jättebra.